På vår väg mot Kaitumälvens källor närmar vi oss lågfjällen, torvkåtornas land. Äldst bodde man bara i tält och flyttade lätt, men efter 1900 slog torvkåtan igenom och man blev mer bofast. Här fanns hö, man kunde ha ko, och de som inte måste följa renarna stannade året runt. Men när ny kåta måste byggas så blev det i regel närmare järnvägen. Man drogs från fjällen till Kaitumbron. Jo, min far, han har bott här. Han flyttade hit 1942 från Teon. En 14 kilometer här upp för älven. Så här har du varit som pojk? Ja, jag har varit här som ungkarl. Och byggt... Jag har byggt hela den här kåten här. Jag har varit med i alla fall och byggt och hjälpt till. Och din far, han var lappkatket, vet jag. Han var lappkatket som ung. Från 1900 till 1915 ungefär. Och det betyder det att man gick omkring i gårdarna och lära lapparna att läsa, ja, i byarna och följa med flyttningen också? Ja, han sökte upp lapparna i byarna där de bodde hos sina föräldrar. Och det var inte så långa tider skolan i den tiden som nu. Sen var han en duktig slöjdare. Här inne hittade jag han har varit duktig hela sin livstid. Kåtan vi står framför, eller boden vi står framför, vad hade du i den? Ja, det är ett uthus det här. Det ska vara för matvaror, mjöl och kaffe och socker och kött och allt möjligt. Sånt där torska. Och den andra lilla boden där borta? Ja, det är också likadant. Och sen är det en kåta som har gått sönder, en torrkåta som inte... Ja, det är lagom. Det har varit lagom. Och där har varit sommarkåta. Ja, sommarkåta. Där pulkan står. Ja, det är sommarkåta. Eller ackan står utanför. Ja. Nå, bostadskåtan, hur var en sån att bo i? Ja, det har inte varit så dåligt. Nu är det varmt och fint. Och när den är nu... Ordentligt byggt. Nu går det att bo i dem där. Men här är ovanligt mycket trä kvar. Ja, han har sparat de här så mycket som möjligt. För att det inte ska blåsa så mycket. Där man känner sig liksom att det är lite vemod på något vis. Tiden går och allting ändras. Man vet inte hur man ska säga. Ja, min egen kåta ligger inte långt ifrån. När byggde du den? 1944. Hur var det att bo här? Ja, det var bra att bo på den tiden. Det var trevligt. Man var ju nygift också. Det är klart. Ja. Men jag menar boplatsen. Ja, boplatsen för övrigt, det var bra annars också. Tyckte jag. Nära till jakt och fiske. Och det var svårt den tiden. Det var dåligt med andra jobb. När flyttade du härifrån? Ja, det var 1951. Nu har jag den här som fiskeplats här på sommaren. Ovanför selet börjar forsarna igen. Den illa hanterade björkskogen visar vilken kraft isen har när vårfloden sätter in. Vaatii sulla ja tästä voisi puhua.
Ja, men om vi tar i allemann så ska väl det gå? Ja, nu går det bra. Ja. Ska vi hugga i med en gång? Nej, visst. Om ni bär. Det är lika bra att göra med en gång. Har ingenstans att stå här så vi får. Jaha. Men nu blir det bra. Talvehi! Ola! Tapahtuu helppoasti siitä, missä ensin juntaa jäi. Vi väljer fina lägerplatser. Här tog Johan och Andreas fisk i morse så det räcker för 14 dagar minst. De har saltat den. Det var kallt i natt. Men solen värmer. Vi har haft vackert väder en vecka snart nu. Allt är vackert. Vattnet är grönklart. Höstfärgerna är otroliga. Björkarna växer i de underligaste former. Men svårigheterna bara ökar. Vad har hänt här, Andreas? Det har hänt med olyckan med den här båten. Var det någon som omkom? Nej, men ser du, varorna gick. Var båten lastad med mat? Ja, det var det. Vems båt var det? Det var Solskjas. Det är länge sedan Solskja levde. Det var 36-årtalet när den här hände. Stakade han då båten ifrån Killing eller Kajtum upp till där han bodde i Ljetik? Ja, med last. Och var hände det här i forsen? Ja, det hände här ovanför den här stora fallet. Det just hände den här. Det sjönk hela båten. Och han blev av med last och mat, ja, och båt. Och... Ja, det gick allt. Och inte var han särskilt förmögen så det kändes väl? Nej, då inte var han förmögen. Hur kan båten ligga här nu då? Den skulle väl ha varit bortspolat för länge sedan? Ja, men ser du, det har varit repen också. Det kan vara så att den har legat i potten. Repet har hållit fast någonstans i en håla? Ja, just det. Och så har repet ruttnat, menar du? Ja, just det. Och nu ska vi ha alla våra grejer upp för detta. Jag svänger babord här omkring björkarna. Men vi ska ta yxan. Bara en kilometer kvar. Okej. Ja. Jag kommer in i buskarna, det är så gott att ta dig. Nej, men vi tar...
Vi ska ha gjort ett längre rep här, kan man lägga det över. Ja, det kommer. Det är för kort. Ja. Det är bara så här. Ja, okej. Okay. Johan, han är dragren. Ja. Det är en stor rackja vi har. Ja, det är han. Ja. Nu har jag tänkt alla på det. Ja, det ska ta tag om det. Vem tror du drog här sist? När vi nästa gång ska slå läger blir vädret sämre. Det kan komma hur mycket snö som helst under natten. Nästa morgon visar det sig att det inte är så farligt. Men det är blött och det är halkigt överallt. Och landskapet har blivit helt annorlunda. Det är inte längre samma älv. Vi fortsätter genom ökande antal forsar i tilltagande mörker och till slut plaskar vi mellan stenarna med ficklampor genom strandris och blötmyr längs branta grusåsar och drar båtarna i lina. Trakten syns betydligt bättre från luften i klart väder. På lågfjällets utlöpare här bredvid ligger tre lappvisten, tre rökar, bebodda även på vintern, men just nu låsta. Invånarna fiskar på fjällsjöarna. Vi hoppas få träffa dem sedan där uppe. Hur många forsar har vi idag då? Ja, det är en stor fors först och främst. Och så är det en liten. Så blir det ett liten hölje. Och så kommer lite större fors igen. Så blir det ett sel. Jo, då blir det ganska stor fors. Och så blir det mindre och forsar däremellan också. Ja, Kamlapizza sa den här letikforsen, det är Adja, det är farfar. Till de här små forsarna som är nedanför den där letika stora forsen. Ovanför forsarna ligger en sjö, en utvidgning av älven, en savo. Där får vi kvarter. Efter blöta tältnätter i snö så är det skönt att hitta kåtor där man kan stå rak och göra bild. Även mössen trivs där.
Jag röker i arrankottarna, den är bäst. Det är det sämsta som finns under jakten i alla fall. Det har jag varit med om. Jag har varit ute och snarare riper nämligen en gång. Och så hade jag lagt ut snarare, så skulle jag vittja de där snarare om sedan. Men då märkte jag att riporna var gula. Det hade jag aldrig sett förut. Och jag förstod ju inte att det var röken som var fel. Då kom jag på det där efteråt först. Då frågade jag kompisen också jag hade med. Om hans riper var också gul. Jo, säger han. De är gula. Ja, då började vi diskutera hur det där ligger till. Till sist kom vi på att det måste vara rött. Som har fästat ögonen för oss. Och det där varade ganska länge. Ungefär en vecka. Innan ögonen blev bättre. Och riporna blev vita igen. Och riporna blev vita igen. I fjällsluttningen mitt över låg en gång en stor lappby, Tävna. Det var lite mera på höger från Tävna. Där ligger den där stenen. Där prästen predikade. Den där Sällberget. Som försökte kristna Kaitumlapparna en gång i tiden. Ja. På 1700-talet. Ja, det var nog 1700-talet. Och har han lyckats? Ja, det vet jag inte. Men älven fortsätter västerut. Och dit ska vi. Ja, det är så lite vatten nu. Att det är sällan så här lite vatten. Det är att det nästan man kommer inte upp med båtar. Ja, det är jag minns inte. Någon gång det har varit så lite vatten. Ovanligt. Så far vi ut över Getiksavon. Nu är de stora forsarna slut, men de långgrunda små, de kan vara besvärliga nog. Kullarna blir berg eller små fjäll. Men dalen mellan dem är ännu bred och öde. Kaitum lär betyda ungefär den karga, den mycket avlägsna dalen. Mycket kan ha hänt varom ingen vet. Här på en holme, Kokak, fann Andreas en gång för länge sedan ett människoskelett med skalle. Men han kan inte hitta stället. Här är det. Men jag hittar inte skallet. Vad sa du, Andreas? Det är jag som har hittat en gång först den här stället. Men det är länge sedan. Hur mycket hittade du då första gången? Ja, det var de här och skallen. Var låg skallen? Låg den bredvid benen? Ja, det var alldeles här nere. Vad är det som har hänt här för någonting då? Ja, det vet jag inte. Men någon som har dött här i vinter nere väl? Ja, det är kanske så. Man vet inte. Någon har tagit den. Någon som behövde bättre huvud. Här går fort undan. Här kan Johan och Andreas varenda sten. Vi far över deras ungdoms fiskevatten. Och här har vi Rovoive, deras barndomsberg. Dagen håller på att ta slut. Men vi är snart framme vid båtlänningen till Tjuonajokk, Kaitums största lappby i senare tid. Ja, då är vi framme.
Torneåk. Jaha. Stelet av att sitta så här. Oh, benen låser sig. Men vad är det? Här börjar Kaitumsjöarna, älvens vattenmagasin. Byn låg på sluttningen under berget Rove. Uppifrån berget ser vi boplatserna på ängarna ner mot sjön. Bland Vattenfalls många planer finns också den att här göra en vattenreservoar, höja sjöarna ett tiotal meter. Här går älven ut ur sjön. Och härifrån kom vi. Byns kåtor förfaller i ett slags skrämmande skönhet. Här är både Johan och Andreas födda. Ja, nu står vi här framför byn Tjornajokk och den står nu öde så gott. Utom en familj som är kvar. Hur känns det? Ja, det känns tråkigt nu för tiden, men... Det är inte så mycket att göra åt. Gammalt tillbaka var det trevligare. Nu är det ju bara fiskarturister som är kvar här. Men trots det bättre, det är ingenting i alla fall, tycker jag. Hur många familjer bodde här? Minns du namnen på dem? Ja, det var Marisha, Rikko, Labba, Fanki och Poggats och Venni och... Och vad de nu hette. Pitcha. Pitcha. Och där till nu fiskarna har sina kåtor, där bodde? Där bodde Erik Fank för. Och Svåra också? Och Svåra, Pava Svåra. Så det var en 10-12 familjer det? Ja, det var det. En sån här torrkåta som vi står framför, hur gammal kan en sån vara? Ja, den här är inte så gammal, den här som är byggt här. När började sådana här komma hit i Kaitumdalen? Ja, det är nog ganska länge sedan, det är nog 50 år sedan. Inte äldre? Nej, inte sån här spiskotor. Men det var öppenkotor som var först, sån där arrankotor. Med räpp i taket precis som en tältkota. Ja, just. Förut bodde alla i tält? Ja, inte i tält men i räppinkotor. Ja, men innan det? Ja, innan det. Då bodde de i tältkotor. Och även här uppe på skolplatsen var det tältkota först? Ja, det var tältkota. Och det har du gått i? Ja, det har jag varit. Några nya kåtor finns. Fisketuristernas sommarläger. De flyger hit. Djurlivet är rikligt, som ofta på gamla boplatser. I luften flaxar ett tiotal ugglor som till och med störtdyker mot oss. I buskarna hoppar harar. Och ripor, det är det överallt. Den en gång kalhuggna björkskogen börjar på att komma igen. Det är gnagarår. Det vimlar av sorkar och möss. För inte tala om lämlar. Vackra små lämlar som skäller ut den var man går. Här känns på något vis som världens ände. Hit går en telefonlinje. Hit, men inte längre. Alla har flyttat härifrån. Utom änkan Katrina Pitcha, född Negga och hennes vuxna barn. Hennes spiskåta är väldig. Det är två rum. Men den är gammal och den är kall. Den har hål i taket. Och lägger man på mer torr så riskerar man att trästommen rasar.
Hon vill ha hus, hon som andra lappar fått. Men det har varit besvärligt för henne att få här uppe. Och inte vill hon flytta fram till Kajtumbron eller Gällivare. Där hon lagt köttet, där vill hon lägga benen. Här levs ännu vildmarksliv. Sönerna fiskar och jagar upp efter sjöarna. Mor och dotter fiskar hemma vid. Margareta sköter getterna. Du får gå och hålla den här idag. Vänd ryggen till och gå rakt. Jag tror jag föredrar att gå baklänges. Blir de retirera in i stugan. Geten kommer av sig när hon får se fotografens skägg. Man är rädd om småfåglarna. Katten har pingla. Detta är en levande boplats, modell äldre. Man samlar renhorn till slöjden. Förråd och tillhörigheter har man i ställningar och träd högt över marken. Och mor Kati själv, 85 år, far varje vinter ner till Kajtumbron med dragrenar och tre kälkar och hämtar de varor hon beställt i Gällivare. Hon är fostrad i västlästadiansk stränghet. Hon vill inte fotograferas eller intervjuas. Hon vill inte heller bli till åtlöje. Men hon tror på vårt ärliga uppsåt och gör ett undantag av vänlighet. Mor Katrin, varför får vi inte fotografera er in i kåtan då? Katsar och man är i sinnet. Inte annars jag kunde ha sjönet och vastakt åt jag kunde räka. Jag ville kunna ta kåtsut. Vad sa hon då? Hon sa det att jag så rök in i kåtan. Det är rökigt. Jo. De var så snällt att vi får pratas vid ute. Ja, man skulle tala i båt i oljektacker kombo. Det kommer inte vilt in i röken. Ni vill ha en ny, bättre bostadskåta, bättre spiskåta? Nej. Vill ni inte ha det? Jag tyckte jag hört det. Men hur skulle det vara om ni flyttade fram till Kajtum? Nej. Jag vill bara kunna bolka och tolka bara ner mot Skojama. Det här är sista gången hon far till Kajtum. Så far hon allvarligt. Jag skulle ha på taket och tjänat alltid. Och när jag får potatis så har jag mat i skönnis fisk. Så ni två, ni klarar det bra här med pojkarnas hjälp. Bättre än ni skulle göra nere i Kajtum. Och därför vill ni stanna. Jo. Det är så. Men jag vill ha vara potatis. Joo, porjebla man tappi laipi ja kuolli ja rakkoruutita. Hyvis fisko vret. Mä fisk. Så här skulle ni vilja ha ett bättre hus och vilja stanna. Ja. Tänk om de kommer och flyttar hit de andra igen nu så att det blir många i Tjånajokk. Ja, kanske. Ulla, Suomispuolta oli vaikka Stockholmin rannan. Kommer någon från Stockholm. Rannan. Nästa gång far vi in bland högfjällen.